redan har anlänt. Verkligen, välkommen. Idag är jag väldigt excited, för jag och Gunilla ska äntligen starta vår podcast. Och en podcast, det är lite som pratet man har i telefonen. Så, nu är allt på plats. Fast vänta, hur kommer ljudet ut till allas telefoner? Ringer man upp alla som vill lyssna på podden? Tänk om det är upptaget. Nej, slå på den här bandspelaren nu så vi kommer igång. Till och med min mamma Iris är bättre på teknik än Maria. Men det värsta var ändå hennes förslag på vad podden skulle heta. Vad tror du om Maria Montazamis och Gunilla Perssons Hollywoodpodd? Aldrig i livet! Varför ska ditt namn stå först? You are not the star of this pod! Hollypodd! Menar den här kvinnan på fullaste allvar att någon som jag, Gunilla Persson, skulle förknippa mig med något så gräsligt som Hollypodd? Usch, det låter som hundmat. Jag är väl för bövelen ingen hund? Om jag hade varit ett djur, då hade jag varit en katt som lille Tuss och Lulle. Den ska heta The Gunilla Podd. Jag lägger min röst på Tesselpodden. Vad röstar du på? The Gunilla Podd, hör du illa människa? Det här kommer att bli den längsta dagen i hela mitt liv. The Gunilla Podd, hör du illa människa? Det är för långt, Gunilla.